Ska du följa Jesus så måste du älska din näste så som du älskar dig själv. Det säger Jesus, och du måste behandla alla med respekt. Och i Hebreerbrevet 12:14 står det följande: sträva efter frid med alla och efter helgelse. Ty utan helgelse kommer ingen att se Herren. Så du måste leva heligt och vara snäll och visa folk respekt och hjälpa folk om du har möjlighet som kristen. I Matteus 25:31-46 kan vi läsa om att Jesus pratar om på domens dag. I framtiden så kommer alla som inte hade goda gärningar och hjälpte andra, som inte besökte en i fängelse om man satt där, som inte gav en tröja för att den andra skulle bli varm, som inte hjälpte folk på olika sätt och vis, hjälpte inte heller Jesus, säger han, och de kommer inte komma till himlen, de kastas i eldsjön. Så att endast de som hade goda gärningar och hjälpte andra hjälpte även Jesus samtidigt, och de blev frälsta. Så läs det som sagt i Matteus 25:31-46. Och det står i Matteus 12:36 att vi måste tänka på vad vi säger. Det står: men jag säger er att för varje onyttigt ord som människor talar skall det stå till svars på domens dag. Så allt spelas in, så att säga, som du säger till andra. Och på domens dag kommer du stå till svars för varje onyttigt ord du har talat. Så tänk på att inte till exempel använda Guds ord som ett tomt prat. Som att säga till exempel: herregud, nu när jag förklarar det så är det ingen synd. Men om jag hade gjort det på fel sätt hade det varit det. Och tänk på att inte använda svordomar eller annat dåligt språk. För då kommer du dömas för det. Och den gyllene regeln kan vi läsa om i Matteus 7:12. Därför allt vad ni vill att människorna ska göra er, det ska ni också göra dem. Detta är lagen och profeterna. Så tänk på det. Var snäll alltid och visa folk respekt om du följer Jesus. Annars kan du inte följa honom. Hej!